Ja, jag tänkte inte att jag skulle vara med i löptävlingen, för min brorsa bet mig i benet. Men det ska inte få hindra mig. Jag ska minsann vara med, och jag ska vinna. Hon ska inte vinna! Jag som trodde att ingen annan skulle vara med i uttagningen till skrikdrottning. En liten skvallkampanj kan hon hjälpa mig mot segern. Claudine hoppar över sin klass, har blivit svårt drabbad av köttätande löss och är ute ur tävlingen. Spara din röst. Ingen ska veta att det var jag som startade det. Aha! Berätta inte för någon. Och jag vet precis vem som ska få vara med och sprida det här. Sänd! Oh, men det här är ju grymt! Jag måste berätta för alla. Vänta, det går inte. Jag borde inte. Jag vill, men jag kan inte. Kanske bara Frankie. Hon är ju inte vem som helst. Vad söt! Sänd! Det verkar ju helt galet. Skicka till några... Oh, okej. Okay. Spänning! Ingen hit, men så går samtidigt. Sänd till alla. Tack vare den bästa SMS-kampanjen någonsin i Monster Highs historia så går titeln som årets skrikdrottning till Claudine Wolf. Va? Hur kunde det här hända? Alla röstade på henne. Hur ska du rösta? Claudine, överlägsen i sin klass. Kommer ordna köttbuffé, gråt som du röstar. Wow, jag kan inte fatta det, Cleo. Jag som inte ens var med i tävlingen.